Sådär ja, då är rapporten ifrån 25an. Minus 15 står det här. Det har varit 16,5 som kallas. Det var i Lessebo-trakten. Här är Allgudsboda. Ser vi, här har de byggt om. Här åkte man in tidigare. Det går inte längre för nu är det igenbyggt där. Och det här är alltså nya 25an. Nu tar den, om man säger den nyrenoverade, nu tar den slut. Så nu börjar bygget här. Nu försvinner mitträcke och grejer. Det var längre bakom här. Så att nu blinkar det rejält här framme. Och så ska vi svänga in på den gamla, smala, tråkiga vägen. Och nu ska jag sakta in lite, sakta men säkert här. Så man får mjuk. Man ska ju gärna ha mjuk övergång när man går ner i hastighet. Och där, kanske känner att jag hoppade till lite grann. Går vi ner på, det är inte färdigasfalterat här riktigt. Och så är det skottat. Här kommer någon. Hej, hej. Tjena, tjena. Och här blinkar det lite glatt. Och indikerar att sväng nu sakta men säkert in på den här gamla fulvägen. Det gör vi här nu. Här är fulvägen. Så här, nu kommer vi in på fulvägen här. Så, det var ännu ett avsnitt av 25an. Allgudsboda kallar vi den delen. Och ja, som sagt, här håller de på och bygger. För fulla muggar. Det är grävskopor och allt möjligt som är här. Och titta vilken vacker himmel, va? Det var väl grejer det. Kan man inte annat än njuta på väg till jobbet. En härlig himmel denna måndag i december när det är rekordkallt ute här. Det har väl inte varit så här kallt sen Gustav Vasa gick genom isen utanför Kalmar slott.